Hej och välkommen ska du vara till den här korta hypnosen med suggestioner om självkänsla. Jag heter Mattias H. Sandin. Jag är hypnosterapeut och psykoanalytiker. Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt och se till att din mobil inte kommer störa dig. Sätt den i ett läge som gör att du får vara i fred en liten stund. Pausa videon om du behöver. Nu börjar vi. Börja med att känna andningen samtidigt som du fortfarande har ögonen öppna. Hitta en punkt någonstans ungefär i storleken av ett mynt. Det spelar ingen roll vilket mynt. Har du svårt att välja så kan jag välja åt dig en 5-krona till exempel. Det bör vara ett område som utmärker sig på något sätt så att du lätt kan komma tillbaka till den punkten. Ett hörn på en dataskärm eller en taklampa, en detalj på den eller någonting sånt. Så bara andas normalt och blinka normalt som du skulle göra. Oavsett vad jag säger nu så vill jag att du kämpar emot lite grann och inte låter ögonlocken slutas. För jag skulle tro att ditt undermedvetna sinne redan nu är helt fokuserat på min röst. Vilket innebär att dina öron är det enda som behöver höra min röst. Det spelar ingen roll om du funderar på hur det här ska gå till eller vad du behöver köpa på affären sen. Du kan låta öronen höra min röst och känna hur ögonlocken blir mer och mer svåra att hålla öppna. Jag vill att du ändå försöker hålla dem öppna så länge som det går. Eller tills jag säger till, rättare sagt. Kom tillbaka till andningen. Känn den. Känn hur långt ner i kroppen, ner i halsen, ner i bröstet du kan känna sensationen av din andning. Känn hur kroppen svarar på andningen. Framförallt utandningen. Känn hur kroppen blir mjukare och mer avslappnad för varje utandning. Släpper alla spänningar i benen, armar, nacke, käken. Munnen kan få gapa lite grann om den vill det. Pannan, ett sånt där område som vi ofta glömmer, släpper alla spänningar. Från och med nu så kommer du ihåg att slappna av i pannan och ögonbrynen. Ögonlocken blir mer och mer svåra att hålla öppna för varje andetag. Och jag kommer räkna ner från 10 hela vägen ner till 0. Och när du kommer till 0 så sluter du ögonlocken eller så kommer de sluta sig av sig själv. 10. Tyngre och tyngre. Lättare i kroppen. 9. Bakåt och inåt. Tillåt dig själv att bara glida iväg. 8. Mer avslappnad. 7. Ögonlocken är väldigt tunga nu. 6. Du kan nästan inte hålla dem öppna. 5. Ännu mer avslappnad. Ännu mer bakåt och inåt. 4.
Varenda fiber slappnar av. 3. Kroppen blir tyngre. 2. 1. Mer avslappnad. Och ögonen sluts nu. Ändra av min suggestion eller av dig. Du är fri att tolka dig själv. Ja, det är lustigt. Det verkar som att vi känner oss själva ganska bra. Och är lite rädda kanske. Fastän du kommer vara modig och visa vilka vi verkligen är. Mer och mer modig för varje dag. Vi låter kanske andra få definiera vem vi är. Snarare än att vi själva gör det. Men du blir modigare. Och vågar visa ditt sanna jag mer och mer för varje dag. Vi tror att vi behöver tillåtelse. Kanske. Men du ger dig själv tillåtelse och känner en lustig slags känsla av tillåtelse som bara kommer från ingenstans. Vi tror att vi liksom måste gå igenom en slags godkännande process, ungefär som att vi vore en leksak i tomtens verkstad. Tillåt dig själv att bli lite yngre om du vill. Om det känns läskigt så hoppa över det. Och kom ihåg att jag pratar med ditt undermedvetna. Och du behöver inte följa mina instruktioner. Det undermedvetna kommer hjälpa dig om det är så att ett annat tillfälle vore bättre att bli yngre. Vi tror att det är genom andra, genom en godkännande process som vi får vara. Men vad får vi vara? Är det inte ett litet skådespel du håller på med? Jag menar inte att ställa dig mot väggen. Absolut inte. Jag vill bara att du ska kunna visa vem du är. Den du i sanning är. För att sanningen är att vi alla gör det. Mer eller mindre. Spela skådespel alltså. Och det är okej. Det är okej att du gör det. Du har behövt det. Och du kommer behöva det i framtiden. Men när du blir medveten om hur du anpassar dig till vad du tror att andra tänker och tycker om dig, så kommer du också kunna välja att mer och mer låta styrcentralen för ditt liv utgå ifrån ditt sanna själv, snarare än den här masken eller rustningen eller skådespelet eller vad vi nu kallar det. Modigare och modigare. För varje dag. Du är fri och tolka dig själv på ett sätt som gör dig lycklig. Ja, det är sant. Du är fri att tolka dig själv. För den enda som vet vad som händer på insidan i dina tankar, i dina
fantasier. Det är du. Och tankarna kan tänka, ja, vad som helst. Och det kan vara ganska bizarra saker ibland. Men det är ingen fara. Du blir modigare och känner dig mer och mer okej med, oavsett vad det än är som finns där på insidan. En tanke är bara en tanke. Och du är en helhet. Fantasin är bara fantasi. Och du är en helhet. Dina handlingar, oavsett om de är i framtiden eller i dåtiden, om de anses av dig vara moraliska eller omoralisk, rätt eller fel, eller av andra anses vara moraliska eller omoraliska, eller rätt eller fel. Så vet du nu att sanningen är att du gjorde det bästa du kunde med de förutsättningar som du hade. Du släpper all skuld som är riktad mot dig själv. Den här jagande skulden släpper taget om dig. Och du är fri att tolka dig själv. Om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. På 10 så är du helt tillbaka. Fullt redo att ta itu med precis vad det än är du behöver ta itu med. Om du behöver sova eller tänker sova efter den här hypnosen så kommer du också kunna göra det. Och ditt undermedvetna kommer rensa och granska de här suggestionerna så att endast de som hjälper dig på din resa blir kvar. Och allt som du redan har av det jag har sagt, det förstärks. Där det eventuellt finns hål så kommer de fyllas. Och du får behålla allt som hjälper dig. Och allt som eventuellt skulle hjälpa dig, ja, det kommer du undermedvetna och se till att det rinner av dig som vatten på en gås eller vatten i en teflonpanna eller vad man nu vill föreställa sig. 1 2 3, mer och mer här. 4 5, halvvägs tillbaka. 6 7, sträck på kroppen. 8 9 och 10, öppna ögonen, rör på kroppen, se dig omkring, kom tillbaka till rummet och känn dig fantastisk på alla sätt. Det var allt för den här gången. Ha det bra, hej då.